Lamborghini Countach 5000S, McLaren F1, Vector M12, BMW M1. Vad ska man kalla en Lamborghini Countach 5000S som inte är totally awesome? Och det är vad den här utställningen på Pearson Automotive Museum heter. De har liksom slagit ihop bil- och popkultur från 80- och 90-talet för att visa hur bilarna började få lite andra värden än bara bildesign i sig. Jag tänkte att idag ska vi titta på en samling härliga mittmotorbilar från 80- och 90-talet som jag tycker gör mig lite extra glad faktiskt. Några som ni har sett förut, några som i alla fall inte jag hade sett förut. Vi börjar med Lotus. Colin Chapman byggde ju Lotus kring små lätta bilar med låg vikt och fantastiska chassin. Sen kom Lotus Esprit, mittmotorbilen, återigen en Bondbil som också var lätt och liten men ändå mittmotor. När det inte riktigt räckte till då kom ju turbon. Det här är en Lotus Esprit Special Edition. Alltså väldigt schysst bil. Min kompis Ulf har en sån här fast utan turbo. Snygg va? Sen så hoppar vi över till just det vi pratade om då. En Lamborghini Countach 5000S från 1985. 370 hästar ur en V12. Idag så låter ju och känns ju det lite pluttigt får man säga. Men jäklar i mitten på 80-talet. Då var ju det här det värsta man kunde tänka sig. Och den är ju fortfarande en designikon. Och låter otroligt härligt. Så hoppar vi fram då. Till 1995. En McLaren F1. 620 hästar. Och den kostade då $815 000. Det kan jag lova att det får man inte en McLaren F1 för idag. Snygg va? Men nu går vi in på sånt som i alla fall inte jag hade hört talas om. Det här vet ni vad? Är en Vector M12. En mittmotorbil gjord i få exemplar med Lamborghini V12 i mitten från 1996. 492 hästar och den kostade nästan $2 miljoner när den kom så den var ju inte billig. Den behövde lite deg för att ha råd med en sån där. Och det gäller ju för den här också. Den här tycker jag ändå, alltså en Lotec C1000 heter den här. Har aldrig talas om, aldrig sett. Men jag måste säga att den här med några små undantag skulle kunna vara tillverkad idag. Den ser väldigt modern ut. Den här är alltså framtagen för att det var någon rik man från runt Persiska gulfen där med mycket oljepengar som ville ha världens snabbaste bil. Den här kom 95 och den har alltså en mittmotormonterad 5,8 liters V8 på 1000 hästar. Alltså jag gissar lite nu med 95 måste inte det vara M113 motorn. Då är det samma som i muskelmärsan i en tidigare version. Fräck bil och den hade den blivit serietillverkad hade den varit världens snabbaste. Sen här är det någon som ser vad det här är för bil. Det ser lite Testarossa-gälar på sidan. Fronten ser lite Lamborghini ut. Nej, inte Testarossa, inte Lamborghini. Det här är en Zizeta från 1988 med, den heter V16T och följaktligen har den en 6 liters V16 motor. 540 hästar, det är ju inte så jävla svettigt det tycker jag att ta ut ur en V16 motor. Och när den kom så kostade den $280 000 så att ja, då 3 miljoner. Ganska stora pengar då va? Kanske inte så mycket nu. Så här ser ni Lotecen och sen har vi M112 och sen har vi då McLaren F1. Ska vi ta och avsluta med en klassiker som ni nog alla har sett. Och då tänker jag inte på DeLorean då i filmbilsversion. Utan jag tänker på BMW M1. BMWs mittmotor superbil och kanske inte superbil vad det gäller hästkrafter direkt då. För att den här hade ju den där raka sexan i mitten. Men jäklar vad snygg den är va.
Jag tänker att BMW M1 från 1980 får avsluta den här mittmotorparaden från Peterson Automotive Museum. Men vad tycker ni själva? Vilken är favorit? En liten omröstning kanske?